Anders på Nordfarm. Som sagt, produktansvarig för ved och flis på Nordfarm. Så hör gärna av er om ni har några frågor. Idag skulle jag vilja titta närmare på Japa 315. Det är som de flesta vedmaskinerna. Den har en lång transportör. Den har en inmatningsband som faktiskt också är väldigt väl tilltaget så att det får bra drag när man ska dra in stocken. Men jag tycker vi tittar vidare i själva hjärtat här. Det är en traditionell yxa. Höj och sänkning av yxan. Det har ett vedstopp som inte är centrerat i centrum, utan när svärdet går ner så går stoppet bort och det gör att den klämmer inte fast kubben emot svärdet. Det sitter ett 13-tums svärd. Det här är ju som sagt en maskin som man sköter med ett spak här. Som man kapar, klyver och kör inmatningsbandet med. Det här är en smidig och lätt maskin. Den är ju stoppar när man lyfter locket så att den bryter all hydraulik och så vidare. En maskin för den som vill hålla på lite själv, inte för produktion kanske, men om man vill kapa upp lite till sig själv eller till grannen. Hör av er om det är några frågetecken. Tack för mig! Fan att jag hakar mig sådant. Jag blir galen.